ändå få fram en hörna så. Kommer vänsterhörnan in. Fjärde skytt! Oh, den är på mållinjen! Ja, det är mål. Vi har mål! Mål på returen! Vi får se reprisen för att ta reda på vem det är som är sist på bollen. Men vi har 0-1 i arena Vänersborg. Ja, bra spelat Vänersborg! Ölund! Ölund! Skjuter! Mål! Nygren. Till Forslund. Oh, det är perfekt spelat! Och det är mål! Engström! Och då har... högerhörna. Kommer lite långt in, farligt långt in, men det blir ju perfekt! Och retur! Är det Wiklund? Vi får se på reprisen om det är Wiklund som är sist på den där bollen. Hörnan som känns tajt i början, Johan. Ja. På tal om Sven Olsson så har han ju tränat Broberg. Och har väl lite känslor kvar i klubben! Joakim. Joakim Johansson! Vad gör Karn? Det kan vi nog räkna med att de verkligen vill och de är sugna på... Forslund! Och han transporterar bollen in! Ja. Och titta här! Jag får svar på tal med detsamma! Forslund in! Är det Adam Wik som skickar in 3-3? Dels serien växt fram till den viktiga pusselbit som jag tror att de vill ha! Och då kommer... helt sanslöst så bara kommer det från klarblå himmel, smäller det till. Träffar mål i alla lägen i stort sett och har en fantastisk träff. Och... Forslund! Oh, Forslund! Vilken biljett in i den här åttondelsfinalen! Apropå skjuttar, eller? Ja, det här matchen, Johan. 4-4! Det går åt helvete i alla fall. Och för om man drömmer om Paris hamnar man på något vis lik förbannat i Hudiksvall. Så det är lika bra att sluta drömma. Det går åt helvete i alla fall. För om man drömmer om Paris hamnar man på något vis lik förbannat i Hudiksvall. Ett fyrfaldigt lever för segern, det lever hipp hipp! Hurra, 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 hurra! Oh!